Fästa i Sverige i sommar. 501 Yay. Svenska platser du måste se innan du dör. Men bara en sån här sak, att det är lite, ta upp lite udda platser. Det finns ett James Bond-museum i Nybro. Världens enda och världens största James Bond-museum. De har olika bilar som har varit med i James Bond-filmer. Och båten som Roger Moore körde i Leva och låta dö, filmen som kom 1971. Mm. Sen finns det också ett gitarrmuseum i Umeå, för alla som sitter hemma och klinkar och längtar efter att bli rockstjärnor, måste besöka det. Blå Jungfrun i Kalmarsund har varit miljoner gånger, absolut bäst. Och ett UFO-museum, eller ett UFO-monument i Ängelholm. Ja, men det räcker ju så. Ja, 501 platser. Mm. Det är ju helt fantastiskt. Tack så mycket, Magnus Utvik. Tack själv. Mm. För jul, vår sommar. Eller hur? Och nu har vi de här tipsen, och det kan man alltid, om man har missat så kan man alltid titta på programmet efterhand.